genom Akpoveta. Som lägger ut den där. Att springa på för en kamp. Ja, en boll som Kamara vinner. Namani kommer ute till höger och Hodzic vill på, men Kamara ser ut att vilja gå på eget avslut och gör ju också så. Inga problem för spel där istället på Åstedt och kommer han inte riktigt åt bollen där, Robert Åstedt. Alexander Michel, bollen dimper ner till honom sen och Abraham som återigen går ner. Ingen ny frispark den gången för Abraham. Gärna hade vi att testa igen, det kan man tro. Här kommer Namani. På veta. Kamara lägger ut den på Hodzic, men den blir väl alldeles för lång den här bollen. Assad. Ja, det där inkastet såg väl tveksamt ut. Får ändå fortsätta spela och då får Rakpoveta skarva vidare på Åstedt. Kan han förlänga ut på Kamara. Ladan lyckas inte med det. Istället kontring och på Veta finns det yta här ute för Hodzic. Kamara misslyckas med passningen till Åstedt. Right. Sätter upp den på Götesson. Spelar rakt i gapet på Kamara. Kamara med skott! De fått bollen på nytt. Wellison. Kamara, då kommer Hodzic utanför. Samspel där med Akpovic. Toré. Otroligt hal mot både Daniel och Götesson. Och bollen går fram! Till en offside-stående Kamara. Hodzic, Kamara. Akpovic försöker trycka sig in där. Chizkaridze. Kamara har ingen att spela på framåt. Får använda sig av Toré i sidled istället. Götesson. Strax bakom Chizkaridze där som ändå fick en panna på den bollen. Det var viktigt det för AFC. Toré. Boll fram där mot Akpovic. AFC som kan komma efter den felpassen. Kamara, Toré. Känslan är att man ligger väl. Ja, tar sig fram. Kan släppa ut den här bollen. Gör också så till sist mot Kamara. Måste väl inspel komma när man har som kamp mot varandra. Kommer Hodzic. Stöd kan han få med sig den här bollen. Här blir Ladan sen med minuten kvar att spela av ordinarie. Speltid om den första halvleken. Han tar sig in i straffområdet. Och Kamara får den här bollen. Kan skott komma från Kamara rakt på Viktorsson. Degerfors permanent nu till den här säsongen. Men än så länge mållös i Superettan. På Veta. Fram mot Kamara. Tar sig förbi där när Ekeroth inte lyckas fånga in honom. Kamara! Den spelar den förbi. När man får se. Efter den fina inledningen. Kamara. Kamara, här finns lite yta att ta sig igenom. Lura bort! En hel drös med borta spelare. Och anfallet fortsätter igenom. En Alexander Michel. Ja, där ser vi honom också komma in. Hodzic. Och inspel fastnar på Zizkaridze. Kamara. Sticker den bollen förbi Assad. Och Kojic. Namani.
Finns det viss hjälpa sitt lag att få in ledningsmålet. Bolson går in för Kamara. Touré ut med den bollen på Namani. Kojic. Och då är frågan hur länge Stefan Jakobsson väljer att ha Björndal kvar på bänken. Han borde nog komma in när som helst nu när man verkligen måste få in Ladan sen ut på right. Ger av med bollen mot Kamara. Ja, gör han, men Kojic hinner tillbaka. Kamara. Och håller undan right. AFC. Kojic som har Kamara där framför sig. Kan ta sig in för avslut kanske. Kommer Kamara med skott och vilket skott sen! Ett fantastiskt avslut från Kamara. Han trycker in bollen bakom Dario Miskic. Fint. Det är Kamara som går av och in med Gustav Jarl istället.